Yes! Block time. The kids trying to make him hang a guba. School. Hang a guba. And this the beautiful teacher. His say not. Ett en. Nu har redan tagit det. Där. Oh, då tar jag ett. We here in Sweden. Svår bokstaven är... Jag har låst taget, det är inte man. Vi tar... I? Men, inget I! Du har väl redan tagit! Kan man akko I? Du har väl redan tagit! I, alltså. Men jag har inte I. I. Men, I! Säg då, Larry. Säg något. Jag tar... Du har tre bokstäver kvar. Tre? L. Det är jag. I. Jag tar R. K. Nej. R. K. Nej. R. Det har han lovat tagit. S. Det har han lovat tagit. B. Nej. Jag tar R. She trying to learn us. Säg då, Lauren. Jag tar... Det är det jag får säga på. Oh my god. L. Men nu har du redan tagit. I. Nej. I. Ingen I. Okej, nu tar vi en mellanrum. Mellanrum. M. M. Det har vi redan tagit. Nej, det har vi redan tagit. Där. Det är inte bra. Nej. Det är jättedåligt att se. This is our life here in Sweden because they are finished now to school. Hallå, Lara, säg något. They are continuing schooling here inside the house. They playing in schooling. Jag tar en grej då. Säg något bokstav. Okej. Väl här. Det finns många bokstäver. G. Nej. Men seriös? A. Nej. Då har de inte tagit. I. B. O. U. Och vi tar då ett V. A. Två bokstäver kvar. R. Nej, det har ni tagit. C. Okay. C, ja. Har ni tagit? Där. Så tar vi, då tar jag... R. T. Stenhus. Yes! Stenhus! Nu är det jag! Jag tar på whiteboard. Jag har tagit dig i det. Nu ska du ta en bokstav. Åh, Larry. Det går bra, Larry. Hinner du? Jag vill ha svår eller lugn? Svår. Svår, ja. Bra. En bokstav. Mamma, en bokstav. A. Ingen A. Nej, ingen A. Ännu är resten av Morels. Ett O är det här. Ännu är det Morels E, I, E, B, A, M. Men, ninatka. Vad är ninatka? Ninatka då? Säg det. Ninette, säg. Ninette, säg vad det står här. Ninette Pam. Men du glömde att jag ska ha två T.
Va? Du har ju bara skrivit ett T. Burahin mo halit. Try mo burahin. Para maging maayos. Okay. Det blev två T. Okej, nu tar vi bokstäverna. Nu tar vi bokstäverna. Okej, nu läser vi bokstav. R. R. Det finns ett R. Okej. Okay. A. A. Det har vi redan tagit. Jaha. Men det har varit A. N. Det finns inget A. Det finns bara ett... Det var inget A, det var ett Å. R, N. Okej, okay, då tar vi R. Men R har vi tagit N. N då. Bra, N tar vi. Mm. Vad skriver du, Larry? Jag provar. Han vet inte vad han skriver. Jag skriver R, N. Okej, okay, en bokstav med rätt. B. B. Bra. Bär... Ernbe. Arjbe. Börje? Larry, vad har du för ord? Jag vet inte. Men då kan vi inte göra det om du inte har något ord. Är det så du vill ha svårt? En bokstav kvar. Två bokstäver kvar. Finns det? G. J. Nej, det finns ingen J. Hur ser J ut? P-P. P. Det finns ett J. Så här. Ja, ja. En krok och en dutt. Ingen J. Ito bo. Nat pantay mo hair ko na. Tignan mo, hindi pantay yung likod eh. Mama black curls. Mamma vill ha curls. Tyst! Ikaw din putol ako. Nej! Inte putol. Inte putol? Inte putol? Ayaw daw niya putol. Buhok niya. Nej. Inte putol. Nej tack, det är lugnt. Morsa. Ninette! En bokstav! Va? En till bokstav. M. Jag vet inte. I. I. Hur ser du? Aha, I. I. Mamma, du måste lära honom att veta bokstäver. Han vet inte vilka bokstäver. Vet du hur man gör? I, elefante. I. Like in Lorenz. I, ja. Oh, oh. Jag vet vad I är. Jag har ju skrivit den här I. Okay guys. Ito. Mama, du är inte klar än. Ay, kala ko tapos na tayo. Di pa ba? Nej. En C. Ah. Oh. So. Oh, C bokstav. Lawrence really want to be a teacher. Oh. C. Okay, good. Hmm. Another. Says M. M. Okay, good. Han säger bokstav åt oss. Jag är en bra lärare. Förstår det. Lärare kan inte säga this. Vad står det här? Tao. R, F. R, A, L, E, P, A. Ano yan? Va? Double V. Fira, A, B. Kan du vi sudda bort allt nu? För det är rent, man kan... ser typ inget. Oh. Kom hit, jag vill ta av dem. Buburahin daw nila yon at para maging malinis daw. At ako, di sa Ninette, chokis, Ninette. Chokis, Ninette. Du är chokis. Nej, du är en chokis också.